Hello there sparkles, what's up? Idag så är inte jag på det bästa humöret, av lite olika anledningar. Främst har det att göra med fysikaliska kemin som jag håller på att läsa nu. Så, när jag känner att jag är lite dålig, lite deppig eller vad man ska säga, så gillar jag att sitta och sminka mig. Så idag så tänkte jag visa hur jag skulle göra min sminkning som jag tänkte ha på julafton. Jag har nämligen köpt en liten julklapp till mig själv. Yep, I did that. Och ja, den är väldigt dyr och jag har testat den lite grann. Men jag har fortfarande lite idéer som jag känner att det här vill jag se hur det ser ut. Så jag ska leka lite med färgerna där. Så om mitt ansikte ser lite konstigt ut just nu så är det för att jag har min bas på. Jag har foundation, concealer och puder på. Så tänkte jag att vi ska fixa lite ögonbryn. The whole face. Men jag gillar att göra så att jag egentligen vill göra mina ögon först och sen lägga på basen. Men jag känner att det orkar inte jag idag. Så därför är basen på. Men jag tänker att vi går över direkt till ögonen nu, för de är även primade. För att en oljig sak som den här klarar inte att ha ögonskugga, utan att ha primer, det fallerar direkt. Men ni får komma lite närmare så ni faktiskt ser vad det jag gör med mina ögon. Sådär, jag vet att jag kanske ser lite sjuk ut just nu, men med lite bronzer, med lite rouge och sånt där så tänker jag att det kommer fixa sig. Men som sagt, vi ska fokusera på ögonen nu till att börja med. Och jag tänker att jag börjar med färgen som heter Nude Mauve. Och den lägger jag i globlinjen. Sen kommer jag lägga lite grann utav Nude Vino ytterligare i globlinjen. Så att det blir lite mörkare. Jag har redan spelat in 8 minuter och jag har kommit 2 färger. Ja! Sen så kommer jag ta, för det finns en färg här i som heter Dragon Bite. Och den är väldigt häftig för att den skimrar lite mellan grönt och rött, och det är väl typ den perfekta julfärgen. Så jag tänker att jag kommer göra en liten halo eye idag. Det vill säga att man lägger mörkare ögonskugga på utsidan och på insidan, och precis i mitten så har man en ljusfärg så man får ett litet rundare öga och ett lite mer pop, tycker jag. Och pop är alltid trevligt nu i juletider. Så ja, jag tar då Dragon Bite på en platt borste. Och jag börjar alltid med att lägga färgen i ytterkant först. Så där, nu ser man typ bara det röda pigmentet i den här ögonskuggan. Men det är i vissa ljus. Nej, den plockar inte upp det gröna alls. Men det är bara så det är, och ni får gilla läget, ni får lita på mig. Den är i alla fall superbt snygg. Och sen i mitten av ögat så kommer jag lägga en färg som jag inte alls kan uttala. Juno. Och det som är fantastiskt är att alla de här ögonskuggorna har jag använt med en torr borste. Inget MAC Fix Plus eller någonting sånt. Utan det har bara varit torr borste och torra produkter. Och man får så här mycket payoff med den här ögonskuggspaletten. Den är dyr, men det är värt det.
Så ja, jag kommer i alla fall ta den här lite ljusare färgen Juno. Whatever. Och lägga då här i mitten där jag inte har någon färg på ögonlocket än så länge. Så där blev ögonsminkningen med bara ögonskuggorna. Jag känner att jag vill ha lite mer glitter för att jag är lite extra utav mig. Så jag ska hämta en annan produkt. För att göra den här looken lite mer extra så kommer jag använda mig av Stila Glitter and Glow i färgen Perlina. Som är, den är typ bara vit med massa färgglatt skimmer i. Och den här bara lägger jag direkt på här i mitten. Åh, titta! Sådär, mitt minneskort tog slut, men ja, jag var ju i alla fall typ klar med ögonsminkningen. Och nu har jag satt på lite eyeliner, mascara och fransar. De är väldigt naturliga, de här fransarna. Jag använde Ardell's Demi Wispies. Och de är egentligen ungefär exakt lika långa som mina vanliga ögonfransar. Men när jag har en sån här fin ögonsminkning som jag själv tycker att det är, så känner inte jag att jag vill täcka dem med ett massa jättelånga ögonfransar. Men det ger ändå en liten fyllighet. Så! Vi fortsätter att gå vidare med ansiktet. Och jag hade ju lite bake här under, alltså bara lite löspuder. Som vi kan ta bort. Har jag fått en liten röd prick på näsan? Som sagt, jag har fet hud typ. Just på näsan vill ingenting stanna kvar. Så, då tänker jag att jag ska fortsätta med lite contouring. Jag brukar inte contoura mitt ansikte typ alls, egentligen jättelite bara. Men på grund av min ansiktsform så har jag en liten ingående, ett ingående parti här. Och det är bara där jag egentligen tänker lägga det. För att jag tycker att annars så ser jag konstig ut. Så inte mer än sådär. Och jag kommer inte dra ner den liksom längre ner hit eller någonting, utan jag försöker hålla den här upp till. Och därpå så lägger vi lite bronzer. Och här är jag väldigt lätt med handen. För att jag inte vill ha så mycket, men man ser ändå väldigt skillnad till och med i kameran. Lite så där. Sen går vi in med en blush. Och jag tänker att jag kommer ta en lite mer typ terrakotta färg på blush idag. Inte så rosa, men ja, kanske lite grön. Vi blandar lite. Och än en gång, på grund av min ansiktsform så gillar jag att lägga den uppåt och inte så mycket liksom här i mitten. Och blush har ju blivit väldigt inne, så jag är ju med på den trenden. Och det kanske ser lite mycket ut, men jag tycker att det blir bra i slutändan ändå. Sådär, då har vi lite liv tillbaka i ansiktet i alla fall. Sen kommer jag highlighta. Och då går jag in med Jaclyn Hills Champagne Pop först. Det här är ju typ, ja, den här highlighten har nog tagit rekord, tror jag, över hela världen i mest sålda highlighter faktiskt. Och det gör den med all rätt, jag tycker att den är hur fin som helst. Så där för mig rätt så naturlig highlighter ändå. För den här är inte allt vi ska ha, utan vi ska gå in med en ren typ glitter highlighter också, bara för att det är festligt och det är jag.
Så, då kommer jag gå in med färgen Helix från Kat Von D's highlighter palett som heter Metal Crush. Och nu hoppas jag att kameran tar upp det här, men så lägger jag det med en lite mindre borste bara på absolut min högsta punkt på brynbenet, inte brynbenet, på kindbenet heter det. Det går bra idag. Där ser man den lite grann, hur den bara boom! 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 Ja! Vad ska vi göra sen då? Tyvärr så är det ju ögonbrynen kvar då, typ. Och jag tycker inte om att göra ögonbryn alls, alls, alls. Men jag kommer använda Benefits Brow Wiz. Som består utav en skugga och ett vax. Och det jag gillade jag då är att jag först går in med vaxet. Jag använder faktiskt deras penna. Den är inte jättelätt att jobba med, men av någon anledning gör jag det ändå. Och så börjar jag med att lägga den längs med hela brynet. Alltså jag är verkligen dålig på bryn. Verkligen dålig på bryn. Nej men alltså, det blir typ inte bättre än så här för tillfället. Sen går jag in med en liten typ fluffigare borste, om man ska säga. Med en sån här brynborste och borstar igenom det bara så att det inte är för liksom nedåt tryckt, om man säger, att det blir lite mer fluffigt. Och sen går jag in i den här skuggan då jag. Och arbetar in den lite främst här i framkanten, om man ska säga. Då det liksom blir, tycker jag, en liten snygg övergång. Nu när vi har brynen på plats så kan vi gå tillbaka till Jaclyn Hill Champagne Pot på en liten, liten borste och bara lägga under brynbenet. Och sen gillar jag att koppla ihop den lite så här med... I like it. Sen kommer jag även gå in med några utav färgerna. Nej, kanske inte jag tänker nog faktiskt ta mig in den här Dragon Bite bara. På en sån här platt borste. Och smudga in den på raden. Så där någonting så hänger hela ögonen ihop. Oj, nu fick jag någonting i ögat. Alltså, vad hände där? Uff, vad hände? Sen så tar jag Stilas Perlina igen och lägger i mitten av underfransraden också. Bara lite grann. Jag tycker att det är jättesmickrande att ha lite så här bling bling under. Det drar så mycket uppmärksamhet i hela ögonen. Så, vi är nästan klara. Vi ska bara göra lite läppar också och då tänker jag lite mer nude. Jag kommer använda mig av 3 produkter till läpparna. Och jag kommer först gå in med en läpppenna från MAC i färgen Double Time. Ovässad är den också. Så där jag gillar att overdraw my lips. Sen går jag in med en annan färg från MAC, alltså ett läppstift, som heter Myrrh. Så där. Den är mer... Alltså, jag tycker inte att den har den här färgen i verkligheten som den har i kameran. För den ser mer röd-rosa ut, det är den verkligen inte. Men i slutändan så toppar vi med lite läppglans från Baxan. I färgen White Russian. Glossy, glossy! Alltså, hela looken är glossy, men ja, det är liksom
the shit. Jag är faktiskt väldigt nöjd med den här looken. Det känns som att den skulle kunna vara potentiell till julafton. Men inte riktigt säker än. Men ja, så här blev den. Och ses i min nästa video. Puss i puss.